Alla hits nonstop. Det här är Vakna med Energy. Välkommen tillbaka, fantastiska Farao. Hej! Yes! Ja, han heter Farao på riktigt. Yes! Får jag bara fråga, kommer jag bli upprörd nu? Nej, det kommer inte bli. Det här är en Titti Schultz historia. Farao, välkommen till Volvo-klubben. Kör du också Volvo? Mm. Vad härligt. Vad härligt. Jag och Zlatan. Du har en nyare Volvo. Ja, jag har en nyare Volvo. En Volvo V40. Tror jag att den heter. Är det kombin? Nej, det tror jag inte att det är. Det är en ganska liten. Det tror du inte. Du har inte märkt att du kan ta av V40 är ju den nya. Det kommer den här C30 som fanns. Nej, men låt ja. Men det är en bil i alla fall. Jag har ingen aning. Tråkigt att prata bilar med er. Jag älskar alla bilar. Men det grejen är separationsångesten från min Renault Megan Fox, som jag kallade henne. Sportkombi 2011-årsmodell med inbyggd GPS. I love her so much and I miss her. Men nu håller jag på att bekanta mig med min Volvo. Mm. Lär känna den, så att säga. Mm. Växelsystemet ser lite annorlunda ut än vad det gjorde på Renault. Mm. Vilket jag bittert fick erfara. För det var nämligen så här att i förrgår så blev jag stoppad av polisen. Jaha. För en sedvanlig blåskontroll. Ja. De håller ofta till i slutet av Tranebergsbron, kan jag rekommendera alla som kör den vägen. Och då är de fula fiskar, för då, när man kör in den här avkroken. Vill du rekommendera en blåskontroll? Nej, jag vill inte rekommendera, jag håller undan. Men grejen är, oavsett vilken tid på dygnet man får blåsa, så tänker man alltid: är jag full? Ja. Jag tänker alltid, har jag druckit? Så man måste tänka efter, har jag druckit? Nej, jag har inte druckit. Nej, just det, gud vad skönt. Och då är det så här, jag vinkas in av polisen, bla bla bla, parkerar framför polisbilen. Mm. Är du i drag eller är du i vanlig? Nej, jag är vanlig man-drag. Mm. Parkerar fram polisbilen, kvinnlig polis, vankar fram, knackar lite på rutan, säger som de gör: jaha, hur var det här då? Ja. Det var bra, säger jag. Får du utslag på lesbiska radarn? Nej, men så ska jag blåsa. Blåser, ja, det såg bra ut. Titta på körkortet, titta på mig. Ingen kommentar, bra. Sen ska jag åka, och då ska jag vara lite så här. För jag gillar inte poliser, as you know, from earlier stories. Det är lite olyckligt. Så jag är lite så här stressad och tänker jag ska bara pipa iväg fort. Det är bara det att där ettan var på min Renault. Nej. Är tydligen backen. Nej. Så hon hinner in och sätter sig i min bil. Var på jag bara, bunk! Backar rakt in i polisbilen. Hon ut ur polisbilen. Ögon som rått pittar och bara, vad gör du? Nej, men jag vet inte. Jag skulle lägga i ettan. Ja, men varför backar du in i mig? Vad håller du på med? Och hon tycker inte att det här är roligt. Nej, men gud, förlåt. Alltså, det är bara polisen i bolaget säger: ja, men gud, alltså förlåt, jag trodde verkligen att jag la i ettan. Men det här, jag är inte så bra på att växla. Hon bara, inte så bra på vad fan snackar du om, du vet? Jag bara, nej. Ja, men hon bara, du vet, går och sätter sig i bilen. Farao nervös och stressad, lägger i ettan, börnar därifrån. Men jag har ju lagt i backen igen. Nej, men skämtar du? Och då flyger båda två ut. Kliv ur bilen! Nu kliver du ur bilen. Förlåt. Alltså, det är något fel på min bil. Det går inte att köra framåt. Det går bara att backa. Alltså, fel på bilen. Och grejen är att de så här, men halleluja, ibland så kan ens kändisskap vara liksom värt då. För då, ur den här piketbussen står lite längre fram, kliver en modell. För det, ja, men det är en massa polisbilar. Piketen var på plats, ja, det är bra. Då kliver en yngre polisman och säger så här: det är lugnt, jag känner igen honom. Han har krockat med en biltvätt också. Och hon, alltså ögonen går som tombolas på henne. Hon är så här, har vi liksom en riktig superförbrytare vi är på tråden liksom. Och han bara, nej, han är från radio, han kör som en biltjuv, säger han och skrattar. Men hon tycker fortfarande att det här är så märkligt. Varpå hon går in i bilen, visar mig var ettan sitter. Alltså förlåt, gud, jag blev så himla nervös bara liksom. Och det roligaste med det är att hon tycker att hon genom hela historien aldrig tycker att det här är roligt. Alltså hon bjuder inte så att hon loosen upp och skrattar till lite grann. Utan hon tycker bara, vi har precis stoppat den absolut sjukaste människan hon har träffat i hela sitt liv typ. Men det bästa är andra gången hon flyger ut ur polisbilen och bara, ut! Nu går du ur bilen! Men han killen då i polispiketen. Ja, var han snygg? Ja. Nej, det var inte det jag skulle fråga. Men fick inte han dig att känna ändå att det finns bra poliser? Jo! För du har ju totalsågat hela poliskåren tidigare. Nej, inte alla. Jag tycker ridande poliser brukar kunna vara ganska bra. Ja, ridande poliser. Ja, ridande poliser gillar jag. Du vill ha bara sådana då?
Ja. Ja. Du ska nog inte backa in i de hästarna. Jag gillar de som rider på elefanter. Elefanteriet. De kommer. Nej, man ska inte backa in. Men förstå. Och grejen var, Ola, att jag i en brief moment trodde, herregud, det är fel på bilen. Ja, ja, den är fel. Jag, ja. För jag la ju bara, för det är ju inte fel på fara och gud. Här ettan i lagd. Bunk. Hur pass mycket märken blir det av det här? Inte mycket. Det blir, men eftersom man parkerar så nära så blir det en bunk. En sån. Ja. Bunk. Bunk. Ja. Man blir ju väldigt nervös också när man är stoppad av polisen. Alltså, så det är ju lätt att göra misstag. Ja, som man egentligen vet hur man gör. Men, jag tänker alltid att jag ska framkalla fylla i ren nervositet. Att det plötsligt ska bli utslag. Börja ånga om dig. Det här var helt sjukt. Ja. Skulle du vilja säga något till polisen avslutningsvis? Ja, tack till han som kände igen mig. Fortsätt lyssna. Faro, det är slut för den här morgonen. Ja, tack. Du får en applåd av oss. Faro och Groth. Herregud.